Jag får inte koll på andningen, jag får inte ner andningen i magen, jag börjar få panikkänslor. Ska jag inte få fullfölja? Tanken finns hos ett antal människor som ligger kvar i vattnet idag. Känslan känner... German on top. Yeah, even this year. Yeah, also a second German girl covering lead leader. She also a strong she's strong on the bike and also a strong. They need to walk quickly. It's very fast. They need to run, walk. Run.